Han är sen redan här. Nu var den där faktiskt fel då. Är någon i den? Nej, det är tomt. Lyser BV på knappen i alla fall. Vi tar en duo. Kanske så levling fart när jag går ner med det där. Känns som att stanna här mellan knappen blinkar. Yeah. Oh, that's not true.